Vi har Sofia som köper jord varje säck rymmer 50 liter. Hon sprider ut jorden över en del av sitt trädgårdsland där hon tänkt odla lök. Hur tjockt blir jordlagret? Så det jag behöver göra här då det är att ställa upp ett samband för att räkna ut höjden på det här jordlagret. Och här har vi då en cirkel med radien 2 meter. Och det här området där jag ska sätta lök, det är ju då en fjärdedel av den här cirkeln. Så det jag behöver göra är att räkna ut hur stor blir bottenarean här för ett område då som är en fjärdedel av en cirkel med radien 2 meter. Eftersom jag ska svara i centimeter så kan det vara smart här att göra om den här längden till centimeter. Och 2 meter det är detsamma som 200 centimeter. Så vi tittar på bottenarean då på det här området som innehåller lök. Då tittar jag på arean på hela cirkeln och så delar jag på 4. Så det blir då radien i kvadrat gånger pi genom 4. Så i det här fallet 200 i kvadrat gånger 3,14 genom 4. Och 200 upphöjt till 2. Nu ska vi se, upphöjt till 2. Det borde bli ett ganska stort tal. Vi ska se om jag slog rätt. Så där. Gånger 3,14. Delat med 4. Så där. Så blir det här lika med 31 400 centimeter kvadrat. Och sen då. Den här volymen då. Det blir ju då de här 31 400. Det här multiplicerat med höjden eller tjockleken på jordlagret. Jag kallar det för höjden. Så där har vi vårat samband för att titta på volymen. Nu har vi den här jorden. Hur stor volym jord har vi? För när vi lägger ut den här volymen jord, då kommer ju den att ge oss våran höjd. Så vi tittar på volym jord. Och den är då 5 säckar gånger 50 liter. Så det blir 5 gånger 50. 5 gånger 5 är 25. Så det är 250 liter. Och här så måste jag ha volymen i kubikcentimeter. Och 1 liter är detsamma som 1 decimeter 3. Så det här blir detsamma som 250 decimeter 3. Och sen omvandlar det från kubikdecimeter till kubikcentimeter. Och då ska jag lägga till 3 nollor så det blir 250 000 centimeter 3. Så nu är det så att volymen på det här området då, det ska bli lika med volymen på jorden. Så 31 400 gånger H ska vara lika med 250 000. Och så delar jag båda siffrorna här med 31 400. Så får jag att höjden är lika med 250 000 delat med 31 400. 250 000 delat med 31 400. Så där så får jag 7,96. Så det här är ungefär 8 centimeter. Så svar. Jordlagret blir 8 centimeter tjock.